Idag tänkte jag göra en vlogg. Och förlåt om ni inte ser mitt ansikte. Jag får inte visa mitt ansikte än. Men bara på min live. Så synd om mig. Min mamma säger att jag är inte över 18. Men idag ska jag till Lisse med min bästa vän BFF. Jag har låten åka Loke. Se hur det går. Det är min största rädsla på Lisse och Valkyria. Inget hat, snälla. Nu ses på Lisse. Here we are on Balder, Leesburg. Thank you.
tillbaka från Liseberg. Det var roligt. Och gud, vi åkte Valkyria. Vi filmade Valkyria. Vi filmade Helix också, men jag ska klippa in. Jag ska klippa in. Shanghai. Ja, Shanghai. Vi filmade nästan Balder. Ja, Balder. Och så glömde vi filma de andra. Vi glömde att sätta på kameran och så dog den. Sen nu skulle vi göra sista. Så slutet av videon. Ha det så bra. Ha en trevlig helg. Hejdå.